Hei, hei dit, så det atter her vi har noen nødgjøn parste av Gjerstamal. Og vi det Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvenen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vær hjertelig velkommen til Hendaparsten av Gjerstamal. Og jeg færre en som over å spyrre, Paul, hva ligger til å hjertet der, Paul? Ja, det ur Jeremias. Det kom fram av Bibelvann som vi tatt i Gjørskvalt. Og det kapittel 3 til Jeremias. Og vers 5 og jeg tror 4 vers 9 her. Etter Sion skulle ta sperja, her andlig torra vend. Komme, let jeg kunne halta okkon til Herren. Vi vi en sattmala som ikke verer glemtur. Borstervist fylkje vær folk mot hirar torra høtte finnje. Tei avløy nian i fjallene høtte rikje tei. Tei røyka av fjalli og hatt tei glemtu. Kvultast det sutt. Ein og kvar i hitte tei, at tei, og futsin der torra sattu. Vi skulle ikke bøta fyrir tei. At det fyrir at de hadde sinta mot i herren, bosteg rattvisene der, og møte vevn fedra søyna herren. Det hette her at de glemt og kvultast det søyt. Og det ble så alvarsamt fyrir meg, da jeg hette ble lyst opp og ventet inn at meg sjalvån. At til rævelt av en slukur hire som reker de så de vittlas borster akkurat som her og så glemte de altså de borster vils fylkje hver folk mot hirar torra høtt og finnje de av loj nian i fjallene høtte de rikje de røyka av fjalli og hatt. De glemt og kvultast det sutt. Og særlig så sørste tøyen har vi også med her. Nå mot løs og kjøtt konkur og ferast det av åren her som manar og alt som sier sangen svinner løsens morgon. Så han kan ikke svinne. Og hvert underfullt at og jeg kvultast det. Som vi flere vært inn i samband med disse her løtene som vi tar sitt her. At vita med lika med ganger til grunn der. Ikke med seg møte, vi misser at vi ikke møte om så. Utvarstes mennesker akkurat ganger til grunn der. Så inni i åkken han personeren som og som to. Han verlige. Ja, en verlig person. Ja. Som løyvåkere. Var en løyvåkere, tog lika med tempel eller antans, til husgods, inntil endeløsninger der, Og tog ble dette så, og med et av de største filmer, at det ble lyset i Gjørskvalt, at det at det kan ikke hente, sier vi med selv. Og så stendt det å skrive at det hente jeg likevel. Og man kan si at vi bare at det vil ikke hente. Men vi må alle tøyene være arvakner og i bøen. For jeg kan selv så skriver stendt det at vet ikke, sier han. Ja. Ja. Og vi tro. Og det ber til oss nu og jeg noen svar i noen verste. Jeg færa motsatt han ved. Jeg gløyma hvor man av Guds nøye og i Kristus setter til jeg være en hydrisk av følelsen. Og det vil alltid være mitt almal. Jeg vet at det alltid være min troen å være til fire godsfolk som de så endelig har oppbevaret for Herrens skuld. Og så øysnet her,
Att han är inte bara bort för sin drockare, men för sin drasheimsins. Det är så ut och utom till torra som inte har gett sig vunna. Nej, jag nämner bara detta. Ja. Det är kvillan är ju till. Man kan gå se att det viktigaste att jag Ja. tror jag att tar vi också om skapandena. Ta och Gud har skapat allt och det sista han skapade var ju människa att du satte den och så kvilte han kända dig. Och gör det till en kvilte. Och så har onkel sagt det här att den första dagen Adam vaknar till. Det är kvillan. Han vaknar till kvill. Han vaknar inte upp till arbets. Han vaknar till kvill. Och det var han kvillan som var Atla, Adam och Eve och Ötlund efterkommaren. Det var det här kvillan som Gud har skapat det till. Guds omsorgan. Ja, och Guds omsorgan, allt det. Ja. Og tøy det at sabbaten blir så tydningamikkel og I loven I eisen, ja. Det er ikke bare kvillan, en kville der hver alt arbeidsdager opp. Det det sjåen I eisen, men det viktigaste det den kvillan det taler om som det som innan nøyokken, som vi da finner vi trunner, vi hele andan inn I okkara innere mennesker. Og det et kvultarsted som, det må ikke gløymast. Jeg ofta också med det här vi heter som vi hörde ofta förr att det var pinsafolk. Och vi var och bröder och systrar I Herren och så kom det fram film I morgon med I Kortelhavnar som vi och Magnus till Järafjär och konan var röst I bilen och när I ser vi och Magnus att anten och år du kan skilja det att Nej. Det är anten som gör året livande och det är året som är föjen till andan alltså kan man gå säga Kristus. Ja. Det året var halt och tog bostad med några alltså fotlar av nej sannlöjka och så tortansara. Tort som einbjörn sån från färsen. Men där kom det bara anten uppenbara för och eller för de människor som levde då. Så Jesus säger till anten som inte levande. Åren som vi har talat till tyckare och anti och lov. Alltså detta blev så om ett störst firmar med en kort till havnar I morgon alltså. Tror jag att hatt anten och hatt år. Och tan anten från god som man säger här att Herren anten alltså Herren själv va. Men allt vet så kopplar han också upp på I. Ja men allt vet som vi ankom för anlit någon avspeglat Guds. Vet vara omprövat till samomvänd från dörr till dörr som från Herren och anten alltså. Ja. Och så ser han att han och Jesu kvill och tar av hesa tjänast som sa det inte möjligt. Nej, det akkurat det och han det här kvillan hon är så stark att det tar så hit att Paulus som skriver om eisen om seg kvillen och sånt. Så jag går se han fer och jakten löve och tjänast att han møtte Herren. Så omtalar han omstöver som öjliga herrar och brutalar eisen, ja. Vi söker Paulus här och fänker oss här och Silas och tar av barter och tar sätter in ut det innaste, det råaste, kaltaste, mörkaste fänkarrummet och sätter och göten eisen. Och I stotchen. Och vad gör det här? Alltså tar vi huxa om vad hade vi gjort. Och här räknar vi alltså vi med själva. Jag tycker helt öjliga synder med själva. Men det gör det här inte. Och vad så långt målet till akkurat det. Och det detta kvultarsteg som bor inne I dem.
Ja, mitt ui ötlån, det som råkan og her forferdelige, så kjenner det kvuldersteget, og så synsja det, det tilbyr herran og synsja låsanger. Og at de faktisk døg ned av det myrskat av midtnåtta. Og fengene som var inne, der hørte eisen synsja til herran. Og herren hørte eisen, så han sendte en gjerskjolta som gjør det til at alla lansjer og alt, og poster og alt, til sprakk oppa. Og herfra får det så vujar, og fengavaktaren og alt huset hans ble frelst. Jag också att fängavaktaren han stack upp på svövn. Ja. Han sa alla dittnar öppna. Han tror jag fängaren var flutja. Och det var en rävlig det att de som han skulle få. Nej, säger Paulus, vi är alla här. Ja. Ja. Gjør det ikke meg. Gjør det ikke meg. Og beina vi sier han vi, hva skal jeg gjøre for å være frelst? Ja. Altså, oi atlenesen, hold vast. Trekk var han Jesus Kristus, så skal være frelst der, til vår hustøyt. Og beina vi så hendte det, så tok han der heimvissar, og han følte at tjena dem her heima, bint om svar, rønsa svar, som han egna vittne til at det ble boka i det. Ja. Altså, hvor han da kraften? Til det som jeg mener, ja. Til et kvultersteg, ja. Altså, det har vært så eller tilvidder om disse kvultene og i herren. Og vi kan godt bli undret her, det vi undringsverdig, kan du si, men vi eier akkurat samme mulighet i det, og det veier, og man kan si, som tar var og aktivere tjeneste, ja. Men han åtte han eisen til han sier at han sier med seg. Han var til arbeid, han har jo et handverk. Han sier meg kjølt, ikke seg, men han sier meg kjølt. Ja, sier meg kjølt. Det nægget det samme som vi kjenner her i førjen fra gamle tog, jeg sier meg seg, men det sier meg kjølt. Ja. Og her åtte han eisen seg kvillene. Og det som jeg husker om her, altså, faktisk var det en tanke å slå meg utgjør, eisen vi seg kvillene. Ja. Så jeg kjente meg knapt litt gjør, og visste ikke hvor, og jeg la rastleisen innan umar. Men av rønton, så kjenner jeg det kvilldersteg. Det kjenner jeg. Og så vet jeg til at det ikke her som så effektivt som akkurat det kvilldersteg som bor inne i okken. Og det gikk ikke lengt, det gikk ikke nekst sekund, så var alt rastleisen løse borster. Det ble så faktisk tilvidere om at det her viser kvillderstegen. Og så står en tøytning til hever tjåken. Jeg kan lyse at på tammatan fyrr. Ta i hoksa en bøn. Ta rønt i alt det vi sinnene og i mynda med himmelen og at Jesus satt her og svarta. Men det har fatt alt det nye. Altså, det førte meg omgang ved og verleggene. Inntil jeg lærte at han vi heile andan og bor og i mer. Så i stedet for at hitje opp etter, man kan si nesten som lærersvannet gjør det, at han ble tidsen opp til himmel, altså, jeg pleier ikke å si, der stiger hver stedet etter, men jeg pleier å sitere der synder brutalere sier, hver glød det etter, og så kunne jeg stande faktisk glød opp etter, og røyne herfra at få fæter i omkron, og så det innan ui. Han bor innan ui, og han som bor ui okkon, han jo beinleis fra tronen av, altså. Det her og i okra himmelsamband der. Han som rannsakar gjørsten, vet hvor tråden han sier. Et vilja gå spyran for å ta en høylo. Så, samme person. Ja. Altså, og i okk. Ja. Og det var vi da kom gater om, da. Ja, altså jeg trygg ved tar man virkelig her og kommer til å kjenne. Ja. Jeg ser fytlingsene som han ui okkom. Ja. Til ringt å gløyme henne. Til ringt å gløyme at det er. Sankren sier, jeg gløyme aldri til. Ta tog knæ og jeg ikke slåss. Her og ikke ser man det.
Och ta i också om den mannen som omsätter inte sånt. Tar hans band av första tog. Och fick Viktor han, och han fick sätta han vid navnet hans runt. Och i båtsarna. Jag vet av Viktor han, vi känner inte mannen till han var klass. Och så minns det att jag i Viktor för att gräva att han där inne i 1931, februar månad eller januar, februar. Februar alltid, ja. Och det är så, då bor vi där av Viskstad och så kom jag gängande. Och nu kör halsband ut. Det är Skalaberg skulle färra till Foglafyrar. Vi tar en som skulle fyllt. Och Eva Kjallbro kommer om bräckorna och så Jack Heim han tar in och så. Så att det lättare gänga på samma att om det var lite långväver. Och han säger vid hans band då. Vi så in kjallsommarröd, han är en kjallsommarröd. Först tog fyllt av Viktor till grävar. Och han huggte på han och säger ja, han kallar mig så en vin. Och vin fyllt jag kvar nörren till grävar. Ta hemma igen och i. Detta hjärsta, i slappa tänen och så. Framme mot ändan av löven. Så han bröttest. Späkliga, möjde visa. Det var helt omätaligt alltså. Som det var virksamt. Det året som man hade hört från Viktor. Och som man hade tillägnat sig. Men som man... Och han är med alltså. Hon var ju som och släkta. Hon säger för mig att han förde grävar. Ja? Hvor var han med? Han är med Biskstad gift vi på Laxafoss. Ja. Da kona Kjallbro var syster hans band, ja. Och den gamla, alltså, han var pappa, alltså. Jakob. Att den gamla banden. Och han säger för mig att han förde grävar. Då ville han ha Erling, alltså. Sonen, jag ser. Jag ser den gråda gröven. Och det var netto. Vi tog för i eja för han se att det som man tror. Det säger hon alltså. Hovast så när Anna kom in i mittlen. Ja. Tar jag med det hotäckande till att det här. Det år som ger hjärsta. Hur ser han säger sanningen? Det ger hjärsta mot ett år som alltid är nytt. Ja, ett år som alltid är nytt. Det hotella som mänkan och trött. Alltså. I söva så kär kommer. Ja, akkurat. Hjärstan och när? Drever himmelen. Ja. Ett år som alltid. Ja. Drever himmelen ner. Alltså året drever himmelen ner. Ja. Ett år som alltid är nytt. Så det är näka som vi... Alltså det är så dyra bara skatter. Och hatta vi till enfalda. Alltså, tar Paulus säger till att vi tar ju i Korint i Sötna Braunen och kapitel 11 att han är rädd för att han så armar ner där i Evo så skulle också han tycka spittlast och väntas från att vi enfalda troskap med Kristus. Han säger att och i skriften och i braven. Ja. Och där man så kan väntas från att vi enfalda troskap med Kristus så är det att man öjer den troskap. Det kommer också som färdigt att alltså att handla på en ärka som du inte vill handla på. Och så måste du ha vinter då att du handlar på en ärka som teker bostor fulltlarstejsalt. Som alltid öjer av era här som tog och som alltid här som tog ja. Ja, alltså fulltlarstej är ju omgav men som här att jag glömde fulltlarstej så. Ja, jag glömde fulltlarstej. Och det är underfulla vitt att han är omgav till troläser mot rockorna.
Nej, jag kan Ongantur. inte. Nej. Han säger där i 17 Timoteusbrev 2, ja, att är vitt uttryck. Ja. Så är han till tryckvår. Och kvoi, så han kan inte avnokta sig själv. Han gör det en avtal vid färgen om okkom. Och Ja, det är alltså att det är så uppgrupligt. Ja, men det att du huxar om sammanhangen här. Ja. Att han kan inte avnokta sig själv. Nej. Og det har han så gjort, hvis han var troleser mot å tøys man sjálfur hever okna seg. Akkurat. Og som blir en pastor av Ja, honom. ja. Så han avnokta seg, og det kan han ikke. Han kan ikke avnokta seg sjálf. Kan ikke, nej. Og tøy avnokta han ikke okna. Lätt. Det er... Alltså underfullt så störst. Ja, og at det er... Jeg tykker at det er øyla viktig tja nekva mennesker som hava kanskje ungen og Aron, under særlig omstøven, oppleve og kjente det her, at det er frieren er kom inn i hjertet, men så kom også det inn, så det hjertet hos inn, og alt det, men ta av vite, oavsett hvor lenge tog er gintjen, lukka mye kvæta, så er han trofast, og han er tjokken, han er ujokken, og det er, ja, jeg vet ikke hva man skal si, at det er bare en tanke, en hoksan som kan vende øtlen atter til troskapen mot Kristus, ja. Akkurat. Han einfalda. Det stender her i vers 6, at han har sagt at det er at etter Sion skulle ta spyrja. Her er anlitt har vent, vers 5, og Jeremias holtrus. Kom og let dere halte dere til Herren, vi er vi en sattmål som ikke vil glemt. Ikke vil glemt. Bortvis fylke var folk mot. Her tar at det finnes det å løye. Nian og i fjøtlen i høtte de, riket de. De røyka og av fjøtli og hatt. De glemt og kvultar seg så. Det var her vi var. Ja. Og øyn og kvar i hittet de, og at de, og fortsatt der tar det søtt. Vi skulle ikke bøta for det. At du fyrir at de hadde synda mot herren og bostad i rattvisen her, og måtte vevn fedra syna herren. Altså, om et bøynrer sin åra, men fortjentene er satt. Hatt. Ja. Akkurat det her, en og hver i hyttet deg, og at deg. Ja. Og... Jeg husker om til dømes her, og la lukka takka til vi her i Efesos 4. kapitlet. Ja. Her som han sier, og han sier her om at han gav nekrar, han gav seg apostlar og så videre, 4 at henne heile skulle være gjort fullkom til tjeneste versk, lika med Kristus til oppbygging, inntil vi vil vinna fram til å være eit og i trunne av sånn gods og kunnskapen han, til å være fullvaksne menn, til vakstramarsk fytlingar Krist, så sier han, så skulle vi ta ikke langer være bøten, og lete oss kasta og reka hier og her av hver lærdomsvinte, tølt av snilt og menneskjon, vi svigabrøkton, vittlenar. Nei, sannleggan trygg, vi kærlega, så at han hatt vaks opp til hans som er høtt til Kristus. Og det er så akkurat det her, at vi kunne jo, han er jo tidlig bygg ved oss, han bor i oss, han innskjer samfunnet ved oss, men glömmer vi til bare borster, når jeg har sagt, glömmer det, forsømmer vi til samfunnet vi han. Så blir det så øyla lagt offer, for alle møvelig og snedje rundt om oss, og blir eten opp av toga. Ja. Men han sier her at meningen er at vi ikke skulle være på og bli kastet og riken her og her, og for en lærdomsvinte, ja. Alla möjliga filosofier och alla möjliga slag. Alltså här man bötten mest att det är upptankt alltså så att det är för. Ja, det mest ut ja. Ja, och bigvänna. Bigvänna, ja, rättare sagt. Men så är det här som var i Psalm 102 just. Tar jag nämner det till om dessa bönerna till nejstatan man vers 8 i Psalm 102.
Ta I han örmaktast og hetter ut sorgsvinna for herran, og herre høyrbøn vinna, og let råd mot koma fire til. Fjelleskjande og som tvinna for mer. Tant det jo nei. Bøyk øyra til mun. Ta I råpe skunta til. Jeg sværa mer. Det tror jeg menneskeligt sagt, altså. Ja. Men inneligt da. Tog det mine svinna som røyker, og lier mine brenna som eld. Hjärsta mine svittna som gräs, og fallna tog jeg har glömt å äta brei mot. Men Sofie harst, komma bøynen jo I mer ut under hovena. Og så ser man ber han seg vid pelikanen I øyemørst. I som oklan av øytnon støvun. Om nattena litt I vætjen, og vene med å våren som anslige fokler at hæs. Og alla det spotta fortsatt. Altså, det det selvsamt. Ja, ja. Og langt nere sier han at tog I eti øsko som brei, og blante drikkmoin vi tar. Minner om en borstelse av sonen, Ja. som sier jeg så innom. Det stender om han at ånden gav honom nek. Det må være øylig tilstand. Ja. Og så minnes han pappasøyn, eller fergesøyn. Og så sier han for seg selv, jeg skal røy sammen. Færa til ferger. Og be han om at jeg kan være en dagklønne med, og han eier dagklønne med. Og så røstes han, og her var han ikke, han bare kom til ferger. Akkurat, ja. Det er Det stend ikke en gang at han får til feir, men Nei, han kom til feir. Han kom til feir. Og feiren så han lekt borster, og forrennende mot henne. Og så sier sangren, men han ville ikke høyre ta av mer om minna sint. Det er vel ikke. Ja. Hetta øyne best han ville ha mye I huset inn. Klattning, skrekkvar, ring og døyran bona, 4 skiten pløkke fikk, 4 og mittlen svoin, og nå tjekke heima. Metta vår, og metter og velsett. Ja. Ja, det her som så helt enastandande det her til at leien fra tilstand som han lyser her, og som tjadde bortstilsta sånn, hon så stort, altså. Det alltså man kan nästan inte räkna ut hur det här vi alla kan göra. Och det som I halt så var sikta vi kunde alltså sitta här nu en affär och bära till boskapen om till att lejen till Jesus så stort. En tanke, ett rop. Ja, så det. Så det. Och som om kom mest från filmen nu I Jarl där. Rövarna krosslorna. Det stände ju att herr Bayer hade spottat. Och det var Bayer, alltså, det var att han kom till den nyrstöv att här hade uppeborre. Han visste att han hade uppeborre det som han nu fick. Det är en av krosslorna. Men han har inte skaffgjörst. Och han bara säger sig åren och vänder sig till herran och säger krossen och ta hänga Bayer krossen minnstelmoin tar du kommer I rujtstøynene. Og jeg vet ikke hva han her finner vi og ikke hva han har hørt. Man har hørt Jesus åren, men det var jo akkurat bådskapen tja Jesus. Han sendte lærersvenner ut og tar til å be folk, venter vi, tror at rujtje himmelrujtjes, eller rujtje gods kommet nære. Og det er akkurat det året han brukar. Minst til moin at du kommer I rujtje tøynene. Ja. Så han finner en åpenbering av hver Jesus Og det så akkurat til han får løsende ut I eisen. Ta I vi årene og hele andans hjelp. For så ikke hver Jesus fire okkar innere mennesker, okkar og kjønnelige mennesker, det som for innom faktisk alla troan, alla langsel,
Så vi har här i hemmen alltså vi har ju troende här i hemmen av alla möjliga slag. Inkre vi där ganska större troende det är naturligt då. Men innanför allt det är han verkligen långslen. Han som ropar efter gott. Och han gör det alltså långslen bor kvar i människa. Det är sannfördom. Och till han långslen han inte kommer samband vi. Andreas som Tone han var en sån moster ju. Han var skipare och valde skip med Johannes och han är nog först andra skiparen. Och så fortalte han om en man som var ombord och han var kommissalen alltså. Det mötte väl och han visste först ut ett linje att han skulle kunna komma undan tog som han är i liv i, ja. Och så är han alltså häcken stoppen nu och det var ju som det brukte säkert ta och det var ordentligt tjaskvävor och sloppen sätte näck och så klamsade han ner att det var så häckan klamsade ner och det var ofta som heter runt häck men som heter fläta så där ordentligt här. Och det kunde vara så knappt att en mävor kunde vara så att säga. Vara slangt ut i havet alltså. Och jag syns här med mävoren blev slangt ut. Och Andreas säger till han blev frälst när han kom och check. Akkurat. Så där fick han attor. Ja. Och där kunde jag vittna. Ta kom friden. Han sa att nu kan inte bjärkas. Jo, du kan bjärkas, säger Anton igen. Och han var bjärkad. Alltså, det kommer inte från själv när vi är frälst. Nej. Till spännaker, hoxaner som lite bröjta, så är vi frälst. Nej. Det kommer om man för att det är ett gåva. Så ständer här till Jakob 8 att folk kommer gåva. Det kan vara gåvor. Men så är det en folk kommer gåva. Och det han frälsan. Det är gåva hela andan som Peter tar sig om att visa om dig. Ja, akkurat. Ja. Tack gåva. Ja. Och det är akkurat det här till att ta gånger fyra sig innan och jockorna. Ja. Och vi har ju, vi kan se vi har ju imska törver. Vi har törv och det första vi tar törva till luften att anta. Men vi tar törva av väska, av vattnet. Och vi tar törva mäte. Och så är imska törver som är naturliga och jockorna. Men så är akkurat som om att salen hever han är en sån avmättande svampare som alla tyna må suga intryck till sig och alla tyna. Och här är vi som människor är vi öll här. Mer eller mindre. Och vi tror efter att släppa i andra land till dem. Vi förringar tror att jag släpper i hittan och solen. Och vi har en stora vind här, bara tog öksen här. Tog är salen troar, men det är en annan långsa som jag nämnde Johan Jesne. Som bara anden kan mätta. Tog vi är ante. Vi är till fram om kreaturerna. Vi är ante. God är ante och vi är fatt av honom. Vi är skapt av honom i mynd hansara. Så vi är ante. Kan inte säga först och främst, men till den tydliga Miklas pasten och jag, till anten och jag. Till han som skiljer oss från alla öron livande skaptorna. Ja, det är vi tar anta och jag. Och det var det som Jesus kom för att inte lösa först och främst. Och tog är det, han säger här i 4 Korinthus 1 kapitel, han ändrar att han är låt mig läsa det rätt. Trimsläset till skrifter. Och han säger här att nästa versen, men av honom är det tid och i Kristi Jesus som är vår någon visdom från Gode och det första nämner är rättvis. Och det här vi också anta att göra. Det att vi vill göra livande. Vi anta hansara.
okkar ande vi gjør det livande, vi hans ande, at hans ande flyter inn i okkon. Og så nevner han heilagjering, og så endeløysinga. Og dette akkurat fylkjan og i frelsene som den der fullkomna frelsen, til at vi var født av nudjon, okkar ande som var mysker og deir, han vil gjøre det livande, til det innaste i okkona. Og tog tæm som har opplevd det, om det så murar bygter opp fire, i middel sval og anda, så ein tanke, ein hugsa vende mot honom, og alt det fjallige av Iva og Øtta og Antrygg og tro han og alt hva det så til kvarver, tog han ui okken, han bor i okken, han vi okken, og til her han innskjer, han visla eia og kjenne at det kvuldarstegi, og jeg ser disse føyene som han å gjøre okken. Det vil si at ante gods vittnar vi ante okker, at vi bad gods. Akkurat, ja. Og vi bad når vi arvingar vi. Ja, det arvingar gods og samarvingar Kristus, sier han, det Ramra 8. Ja. Så utrolig, altså, hva kan jeg nok det til? At antegods vittnar vi antokker. Ja, vi bad gods. Det alltid godt, altså. Altså, det så, og så vi til arvingar gods og samarvingar Kristus her. det noe som så helt enn standande, altså. Som aldri holder sånn at forteller jeg når det taler for ofte til en og tøyene der jeg setter sammen vi aldri holder sånn at taler midtmøten og sånne det et leier det, ja. Så minnes jeg en fra en taler og han sier at en øyelig ryker med over i Amerika vel. Deir og en sorry som Euloketøy som vi kallar Jack og Grete gøt noen her i New York. Så nu var han deir og så sier han vi han var han pappa nei. Var ikke pappa, men det var det som ikke, det tog jeg gratis. Hei, han var pappa min, så jeg ble så ryker. Halter han lytte seg nå, så var det later han møte noen av. Ja, det var nettopp til han, sier han. Det tog jeg gratis. Ja, det tog jeg gratis, det ikke sånn han sa, sier han. Ja. Att det ganska människor också att det är onkel dejer som är åt på. Ja. Ganska andra arvingar. Och jag chansar. Ja. Halter vi har hållit och så vi att arbeta samman vi halt. Men slåna för det fortalte om hur Andreas och Kolne kom till träck på honom. Det var de bara tog till släpp på ner och han över skipare. Och det var i 1900 och så nämnde jag 23 vet jag vad det var. Och allt för upp. Nej, det var i 38 säger han. På en av vägen det var. Ja. Han var som oftast 18 år mer alltså så. Jag har alltid dom det bästa av 18 år. Ja, 18 år, ja. Jag tror han inspirerade sig. Han var inte med och skriva ett taler alltså. Nej. Han levde talen. Ja. Han var inte ondsamt att lust efter. Nej. Ja. Ja, men det så akkurat det här. Jag kommer också på det här sanchen här. Fötter av anda ta kommer på i goddomlig kildskaparband. Ja. Lattvis han gjør det med Golgata-strøy. Ja, man så dyran en standa. Og det akkurat det her. I halte av Carnegie som var deir, det her uteliggende grad. Ja. Og det ikke vår familie. Men vi som, akkurat. Altså, gus onkelet er ganske virka fyrir okkom. Ja. En sundagsskola, en møte, etla ganske mittlen vimfolk. Ja, tidlig måte yes, ja. Vi hans herre slekt. Det vi som goddomliga kildskaparbanden, og det fantastiskt. Det nok så sintarligt, altså. Det måne svinna som røyk. Leir måne brenna som eld. Hjärsta måtte svittna som krävs. Och fallna, tror jag har glömt att äta brejmort, alltså en tryckvand som är taggad in till en tryckvand, alltså som är fullständigt glömt väl, för han är.
Och så ser han med han är Sofie hast komma böjnen i mer utom hon. Och så framvägs. Så det är metal är alltså nej. Ja. Men mitt och i leiden var han inte nej alltså. Nej, det är akkurat det här. Han tar sig nästan om hos Angel Herrans. Persiat, vi ser, till anklan är ju tjänat i antar som har sänt ut. Tar de till jobb som arbetsskola freds. Och i en steg så säger han hur det är Angel Herrans han frälste alltså. Han var inte arbetslösare. Och tar blev ankat arbetslösare anklan. Nej. Det är sätter att värsta i rocken, känner. Och han som så djövet av ordrarna till Herren tar han som salmen säger. Alltså tar till och i god bojor vid det samma som där höjra ljöv och rött hansare. Och det är inte löta för att han säger näka tilltar det här som det skulle vara och utan att det. Och Peter säger i det första kapitlet och i det förra breven att tar omtrast alltså i det här arbetet som det här. Ja. Det här säger han det, men det är det blir livande för mig. Akkurat det här som vi tar som för det verkligen och jag vara frälster alltså. Ja. Ja. Och Peter säger i här, han säger att det här, jag ska lycka läsa det. Han teker anklarna, det heter som anklar trå efter skåen och i alltså. En anklarna vita och ontrast. Kvitar skulle ha en sorga. Så jag vakt i vrockorna. Och han säger här till 17 i kapitlen och allt det. Ja, om hesa frälst så vers 12. Han tar sig om han når mål för trycktickare. Frälst och salarna till nu och löven. Liva som om att vi långt är i himlen, men vi är här och ber avväxta. Så säger han om hesa frälst så värt är ju profeter. Granska och ransäka. Tar som profeterar om nöjena vi till skulle få. Och så säger han tar granska och kvör eller kvosse tojen vär och i antikristus som ojtajm och vär visste jag tar han framman undan vittnar om lojenka kristusar och dörten attarna. Och så säger han och tajmen, alltså anklen var uppenbara att det var inte så själva men akkon tar tant och vi hesom som nu är tikkom boa vid tajmen i hava kuntkjörstikon evangeliet i höjlig andan som sände var av himle. Taimon som hesom som anklar tråa efter skåen och i. Ja. Jag ska äta efter skåen och i. Och han minner så också och säger giret och läntar sinnestickare och veri edru och sätter fullt och halt väntickare till nöjena som tikkon vajtist i åpenbering Jesu Krist. Som lojen bøten skulle tid ikke skikka tikkon ans og avor ta dit levde etter listen og tog tid visste og ikke bedre. Nei, etter innan høyleia som kattleie tikkon skulle øysen tid være høyle og i etbore tikkara. Tog skriver til skulle være høyle tog er i høyleavor. Og ta dit akattla han som feir og i dømer utan at gjøre mannamon etter verste kvars ans, så livet og i øtta utlegda tog tikkara. Tog til vite at det var ikke vi tog som folk ønskelet er, silver i etla godlet tid var leiskjøpt fra dara bore tikkara, som arva vår fra fedren og nøy, til var vi dyra blåe Kristus her, som er løyta leison, og avtolka i en lampe. Alltså det tycker om kan ända läsa. Nej. Tog jag att det är så. Ja. Otroligt alltså. Vad sikna? Ja. Alltså hur han nu skipa fyra jag säger vakten i rocken. Medan vi det här. Ja. Men det första för att det var framför mig alltså. Så tidsen är vär.
Og hvis du ikke leser brøvene i sammenheng, så faktisk fatter du i hva han vil vi til noe løyve. Og til å leve, og i samsvær vi til innvarsens mennesker, som Kristus og Jakob vant orderen her, til renner fra oss, den frien og han giver oss. Ja. Og kvultarsteg være kjær som det som døyre være alle tøyene. Ja, jeg tykker til faktisk det som han tåsar her, at han så sier om han nå har målet for tryggtikkere, frels og salene, ta det at det her løyve, og vi, og sammen vi, sånn her kvultarstegen, altså, så er som, så er nøyen, andan som bor i okkene, til å varveider okken fra så avhætlige nekvån, kjeilige og negativen, og jeg samfunnet om det, Paul. Hesen anden, og den nøyen som bor i okkene, det en streimer av grøying. Ja. For alt mennesker til okkene. Alla tøyene. Alla tøyene. Ja. Som først og fremst leder okken kvila, og i som frien noen, som styr opp om alt vidt. At det fløyer opp om alt vidt, kan man si. Ja. Og i kvillan det her, og hun fer ut i alt lika med tjåken. Ja. Det en parster av frelse okkara, Akkurat. som verilig, ja. Og til her han ikke kattler okken inn i det. Han puskar okken ikke. Han sier ikke, han tvinger okken ikke, og sier det skulle, ja. Nei. Men han innskjer okken inn i, altså sikningsene. Tog eisende til, at det som blir avvokst, Akkurat. og det som blir avvokst, det gjør øren bort av, va. Og tog liv okkara som tryggvande. Altså vi tok så alltid om det som vi tåsa, Ja. og tala. Sjåvan til det tøytning, klart, men det leier til verileika, opplyser okken om, altså oknene som vi eier, som sier okken hvordan vi kunne liva, tog vi så mye ruika. Og nu får man ikke senda det i pappersform langt, men før fikk vi senda et kontoæret fra banken, og så sier okken hva vi enten skilta, eller hva vi åtte, ja. Og hadde vi ikke skilta, tror jeg kanskje, så var øyla spente på at det kontoæret, hva sier kontoæret tjåken nu, va? Og dette her årgods okkara kontoæret som viser okken at vi skilta ikke. Skulden golden, og hin veien alt himmelska rydde som sett inn av okkara konto. Og ta vi suttja og feta til, ta livet vid arvuse enn vi gjør det i årene. Det klorstas. Jeg har før omkring nevnt det her, om man ser kona her i USA, nå det kanskje 15 år siden. Hon var ytla fire økonomisk, og streimeren var slakter, og vattnet var nesten vi affæra stångt fire eisene. Og det dreier seg om 4 viker kanskje, så ble hun blekket ut ur uibående. Og så en dag hun i bilen, så finner hun råd inn i hanskarrommen, og finner en lottosegel. Og hun finner det av at hese lottosegelen hever givet henne flere millioner, da. Og han li her flere viker i seilen her. Og allikevel har hun livet i en tilstand av ångastreim, ikke vatten, høytanummer og blekket ut da. Men det som hun åtte, det så redan nekk mer enn det. Så at han det har livet hun ikke i fattagradøm, ja. Og kanskje bare vekt, men nok så godt mulig på okkara støvet har vi ikke vita kjenna det her som vi eier. Ta gløyma vi det etta brei, og vi gløyma okkara kvuldarsteg. Hvis det for vi var opplyst om det her, altså. Hette det som vi eier og i hånden. Vi fyrigiven, og vi bøttenhansare. Vi arvingar, som du nevnte, Jan, ja. Og samarvingar. Jeg minnes det en av kvalene som platt jeg vitsa, og så kom jeg av til henne, og hun synker så, dansangen. Den åre hvite flokk vi ser. Synker han for seg selv, han.
Jag säger, åh, kära syster, det har varit ondfullt att söka han, säger vi igen. Han. Så nej, säger hon. Det här kan man inte vita. Så säger jag, vita? Vad är det för testament som ligger av barnen så att det är? Jag har haft det nog testament. Så säger hon, för att skriva det. Ja, människor har skrivit det, men god över stort pennen. Vad är det skilja gav? Så hvor är det? Det är det. Så vet att det är en ständer ut i. Och pura alltså, blev för jag. Ska det läsa kvart till en öja. Det är det Nya testamentet som går till skriva till tog. Eller om man kan det just. Pura brott. Fullkomliga brott. Ja. Det är något kvart stå i testament. Och så fortalte jag en för mig att han sonnet där i en åren ta hette det och ta kom alla möter han och tar sig vi henne att nu möte. Nej, hon gick till antaktsbaptisten. Så ser jag sen vi henne kvoi. Det gör ju inte. Ja, men Paul baptist, Paul Fer. Nej. Han är inte baptist, säger. Så säger han, jo, säger han. Ja, så är han inte som henne baptist, säger hon. Och att det är så spännande att vitsa, alltså det ständer om att vitsa, är röjn och lojta det skosterskan för god till färdig, att vitsa färglös och inte det trångtorra, ett eller människa, och hålla sig avtalken av hem. Och i påstande, etter mine rønt, at tjenestan helt til avtalke. Ja. Du kanst ikke gjøre annet enn tjenestene, ta et verst, at du sørst og rydgjødømme i Kristus. Ja. Ja. Men jeg tenkte min til å ta seg nå, at alt er her i Rombrand 5, jeg alltid har nevnt det før, at han sier det er rett og stjørt av trygg, for vi fri ved god, vi har akkurat Jesus Krist. Og vi har noen her var vi også ätgångt till det sandarie som stand i. Korsen hatta jag gå för mer. Och vid råsaken är trångten och vi ser. Då vi vet att trångten vi ska tål. Nu lever jag lite syndrom. För trångten vi ska tål. Och tål vi ska rönt sinne. Och ta rönta sinne vi ska vävn. Och vävnen ger inte till skammar till kärlek och gott ser ut efter att görs några. Vi har det antan som giver något mer. Alltså får jag ha ett ätgång till den som stand i. Då är det aktiviserar ryddet. Då är det inne i jag. Det är färdigt att liva. Att är så ryk. Att jag inte kan allt, men kan ha samfälla vid han som i himlen är som döj för mig. Och röjs upp från dem dig och röjste mig upp vid ser. Och allt var ordnat Golgata. Och uppröst Kristus från dem dig. Och så tar tojen av här. De måste ösen på att jag läser Petersbraun. Att den samme Peter som avnokta Jesus trutja för. Och Jesus säger vi han, jag bär för det här. Jag tyckte inte måste switcha. Ta ett ögonen förväntar vi. Ja, nu är det Petersbrev här. Bäg 2. Styrkt av bröver mina, säger Jesus för Peter. Alltså så harmonier i mitten evangelierna. Och lovet till Jesus som är människa. Och nu han är i åkara lika med. Och ösna ett annat här. Da han sier til at vi skulle gjøre mer enn han. Det stender her. I hans fyrsta. Ja. Det kom så knappt det til meg i vikene som før. At hatt er Jesus og i øtlandet tryggvand. Självvande. Det er større verk størst. Det kan ikke være større enn hans verk. Altså, det som han gjør, det kunde ju ingen annan göra. Men att han
hvis han slipper å liva så et liv i okkara innara menneska, og være herre i vel lika med noen, få at det kvil og i skjær. Altså, også der, hva hender ikke? Ta av årene som han er givet i okken, som livande, Moses fikk livande i året givet menneskene, eller folkene, og hese årene han sjalvor som ulika med okkar. Og han livande. Så vi vet jeg liv i hånden, og okkar liv hans liv. Og lika med hans inntil det ikke kan være, og fertan vi ut av skal færa. Men også der til ta antal lika vi få å være hånd og lyk, og sånn som han Altså, det noe så ubeskriveligt, altså. Og avsigeligt, altså, som det gammelt at jeg sier, at det var avsigeligt, altså. Ja. Jeg husker litt om Peter her, da nevner han her, at han nok det her, han tror ikke før. Og han var lukket vi at nok det fjorde før, Ja. Det var ta, og han var mittelen, det såkalte hetningene i Antiokia. Ta og han var avvirskar av det her som kommer fra Jakob, og som ikke har skilt evangeliet, og som ville hava til at alle hetningene der skulle eist omkjøres og halda Moselov og alt det. Ta stendte Peter her, at han ble vennsjen. Han får øttast mennesker, og ta for han å dreie seg undan. Ja. Det her hetningene som annars har nått, så gav han fellesskap vi, og har vært til så stor sikning for det. Og tar da Paulus styr upp och talar äton och han kallar det för hyckle till honom. Ja. Men I husker ta och Peter och Jesus mötas här vid Tiberias vattna. Och Herren spyr han, tror jag finner om han älskar sig. Ja? Så det sista han säger vi han för sig mojna. Men då så kommer till Antiochia här. Nu försömer han att få sägen här. Du säger, det var inte det här som kom fra Jerusalem, det hørte sannsynligvis ikke til segene. Men han säger, det var hetningarna som var kommet til trygg her i Antioch. Så han var nästan ferdig, men det bedre var Paulus her og fikk hjalt honom. Han var ferdig av nok til herren fjorde før. Men kjalt Peter, da? Ja. Det har vi også om det som skrives i brøven her, men det ikke han som hever, altså, ikke altså sjølvånda, men driven av hele andan. Men kjalt han kom inn og sånne støve, hver han, ja, nei, jeg tar ikke hensyn til, jeg hører til her, jeg hører til, og du hører til her, og så kunne vi ikke ha negagere, som du nevnte Johan, ja. Det i verleggen av nok til herren, tar vi gjøre til. Hvis det en fyrir suttje at alle mennesker som trykker av Jesus Kristus, hans herre seier, og som vi kallar til å få. Ja, det visst. Ja, det fantastiskt alltså. Men det så att vi tog om så nu också smakar egna hem, va? Och det så här nu giv jag kom. Vad vara. Ja, vällojare kallar han det, minst vällojare tycker. Ja. Ja. Som att tala och till tycker. Og aktig etter hvordan tar det enda av løyset og etterfølgelse sikkert tar det. Jeg har alltid selv vært at Herren er just det så løys, ettersom jeg vil lese brøvene, at han er just det så løys at det sørste årene i et eller annet, sørste tøyene i akkurat løyve, kan være vekrere igjen enn noe annet i løyve nå. Tøy at vi tar noen krefter til det som vi gjør det før. Han har ingen chans til at vise okker evner som så, som mennesker, ja. Men han slipper at, hvis han slipper at råa, ta i kreftene svinne, ja. Du vet ikke hvordan veker himmelen kan være at solen setter det. Ja, akkurat. Ja. At det er nok underfullt å tog. Men så gautakket til han. Og bløyvat han personer som han talar om her.
det har vi ikke evner til at framløye vi jo. Nei. Tjeva at ivet til han at framløye at han avvokst, eller at han enka, som vi sier. Han sier at god er takk som Kristus er alltid løyer og kom fram til sier, og hver jo steg det gaua enka kunnskapar såns, åpenberes vi akkom tog vid og gaua enke Kristus er. Og vi det av middelteg som vi har frelst. Vi det av middelteg som får tapas, da vi frelst vi vi den enke fra løyve til løyve. Da vi får tapas, den samme enken fra deia til deia. Tog at han vel som og avvirskan, og de tryggvande som vid åkt vi, men hini hever han hin avvirskan at det sakna til som vi døya. Og i hese sambandet så minnes det var 2 menn som fylltest der for i andre var tryggvande, hun var ikke der for å finne samme skola, finne samme utbygging, og hadde akkurat lykka evner til å lære og vokse seg opp og finne bare et godt starv til samme firma, et eller annet kvart han var. Og så har jeg stjåren her avgjørst at han tryggvante skulle få til haksta empati og Og da han kommer og sier det av han, sier han, nei, ikke med, sier han, ikke jeg. Gjev hånden da. Han minst lukka gav seg til det som er. Ja, kvoi, sier stjåren, han var selv tryggvand. Han ikke tryggvand. Og hvis jeg nå tar ikke jeg av, så vant jeg misse han. Jeg vil seg bare vinne for Kristus. Stjåren gjør det som han ber han. Og det gikk han tog. Men så undret han av sin drive, hvor han var byen og ikke hina. Han spurte stjåren om det. Han sier, ettersom du spyr, så skal du si at det er at de atle i hin og vinn og kjatt. Han ber meg tjeva til det, heldre enn seg selv. Så visste jeg som bøyna av hvor, og han kom til seg. Bøyna av veien. Tog. Det har jeg ikke gjort seg. Jeg har ikke gjort det. At jeg har bygget til by han seg for meg. Det har aldri funnet på. Og det er færre løyven og kommer her. Men han ble så holdtidgen av honom, altså. Jeg sier fra seg nærka som og omtaler meg så altså det er pura bløtt igjen. Og han kom til hva Jesus, så sier han vel. Det er ikke bare så igjen jeg leser det her, det er alt det var så verkert. Så man kan vinne vi selv at lete noe annet affære, som av hesen høym, ja. Ja, det akkurat det. Til avvokster hansare. Ja, til avvokster hansare. Ja. Til han løyta alle tøyene, det var så gauver, men det kunne bare ikke ta seg om det andre ledla om Jesus. Det bare slett ikke til at sitte sammen. Det ble bare diskusjoner, eller fire møter og så framveis. Men du hadde holdt en standande ta i sinne til Kristus som kommer inn i oss. Samma sinnalega verið ekkom som var Kristus. Det han var en så god. Råkna er det han ikke for rana være jaunløse gods. Jeg sa selv han sier i stand undan tog. Gjør så var han som tænare. Og ta han var sin fram som menneske. Sette han så selv han lagt som han lojt deg i kross det. Tog jo god og sette han ekkelig høgt. Og giv navnet som over alle navnene der. For jeg hadde navnet Kristus er eller Jesus er hver knæ skal botja seg. Hver tunga i 8 er Jesus er herre god frelst. Ja. Altså, det er omettelig verkt å lese her i tidsbraun, nei, i Lippebraun. Ja. Ja. Og hva det døra bare da være ansvar, ja. Det er visst. Ja, det er helt
Jag sitter på, kan stå på ena bön sammen med Jokon? Ja, gå ja. Ja, nu har vi kommit här till. Herre, tack för det så låt. Tack för det nöje du ger och na sita. Och vi känner och detta att det är inte alltid vi får fatt i det som du äntligen vill. Men vi vill att göra det evigt till tröjna. Jag tog en nöje tröjna teckte det av som bådskap. Jag stöjlar det så hålla i sätt. Det kan bära avväxt här. Det är också innan inch och troende. Som Paulus säger för sin landsmål. Det må bli frälst. Och herre, vi bygger sabben och tackar dig för samfället. Vi te och vi för en annan. Och hade vi inte samfället vi te så ofta vi inte hette samfället så att vi inte kunde si till. Och då är det just sitt navn. Og herre, takk for det til at vi kom nå til. Og sikna til så Daniel og Anje, foreldre hennere og hennere prøv vår herre som vi menga matar ødler dette verset, ikke minst mann hennere. Og sikna til oss okkara koner. Takk for det til du gav og gav en ferie lett. Det som vi da tar som i det øyne ser mest. Og hva samfunnet vi tar, og hva kjære på å be vi til om. Og takk deg for så løt i Jesu navn. Amen. Så var hesenparsten av Hjertamal kom at enda, og vi færre at takka for jokken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av å redigere Ljøve, Paul Færre og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesper. Pastor av Hjertamal som her var være, det kan du finne av YouTube om du leiter av Iktus Sjångvarsp. Hesen pastoren, han kommer eisen av å være lagt ut her, og han kommer eisen av å være senter av Kristelig Kringvarsp. En affær. Tusen takk for Jesper.